Ja, Joel, första matchen från start för dig i Djurgården. Vad betyder det för dig att få chansen? Speciellt när det är så här mycket fans, det betyder jättemycket. Man får ju gåshud. Redan innan matchen så blev det helt så här, wow. Alltså det här har man verkligen längtat efter. Så det har gått nästan 2 år utan publik, känns det som. Så att, jag är bara tacksam. Och hur ser du på egna insatserna? Jag tycker alltså det var en helt okej, eftersom det är första matchen. Jag känner att jag har mycket saker att ta fram, men det får komma med tiden. Jag kan inte stressa saker fram, men jag känner ändå att idag laget och alla hjälpte varandra liksom, så det är det viktigaste. Så det var bra. Vi är ju delad serieledning med en match mindre spelad, överlägsen målskillnad. Hur ser du på tabelläget? Det jag ser är att vi måste gå in och vinna nästa match för att få upp momentum. För att det räcker inte bara att vinna den här matchen om vi gör en halvdel nästa match. Så alla matcher är lika viktiga. Så även om vi är delad etta så spelar det ingen roll. Man måste vinna, eller enligt mig måste vinna varje match. Jättefin insats av dig och hela laget, serieledning och så vidare. Hur firar du? Hur jag ska fira idag, det är väl att jag ska vara med familjen lite grann, tänkte jag. Så vi är precis flyttade ner till Nacka, så att det är många djurgårdar där nere också. Så att jag kommer nog se ett par, så att, jag ska bara ta en liten snabb promenad ute och sen bara andas in luften och allting. Och bara verkligen, ja, nu händer det. Så att, Härligt att höra. Ha det bra. Kör hårt i fortsättningen. Tack så mycket. Tack.